Hej och välkommen till Högbo MTB Arena och till startplats stadion. En startplats som ligger i anslutning till den här välkomstskylten. Här har vi tre banor i olika svårighetsgrad. En blå, Tompa, som är perfekt för dig som är nybörjare och snabbt vill hitta ut på en bana. Sen har vi en röd, medelsvår bana och en svart, svårare bana. Så har vi en teknikbana på 1 kilometer ungefär som är mer byggd med kurvor och hopp. Och en Vasabana som är planerat att bli klar någon gång nu under sommaren.